dagen borde ut och springa, ringa gamla massa vänner, såna som man känner. Bränner mat i köket. Ja, jag bränner mat i köket. Ja, jag bränner mat i köket, i köket, i köket, i köket, i köket, i köket. Och fast allting är bränt i hela köket, så vill jag ändå ha mat, mat, massa tusen kilo med mat. Ge mig choklad och kex, ge mig fler komplex, och ändå är det så gott. Och ändå är det så gott. 7 kilo. Snygg och ni vet, på morgonen när man har dålig andedräkt och man vill ha sin glass, och man inte orkar gå till frysen, men jag har gömt den under min madrass. Under min madrass, min madrass, min madrass, min madrass, min madrass, min madrass. Under min madrass, min madrass, min madrass, min madrass, min madrass, min madrass. 7 kilo. Försvinn, snälla maten, försvinn, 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 försvinn. Snälla maten, försvinn, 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 försvinn. Såna som man känner, bränner mat i köket. Ja, jag bränner mat i köket. Ja, jag bränner mat i köket, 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 i köket. Ringa, ringa gamla massa vänner, såna som man känner. Bränner mat i köket. Ja, jag bränner mat i köket. Ja, jag bränner mat i köket, i köket, i köket, i köket, i köket, i köket. Och fast allting är bränt i hela köket, så vill jag ändå ha mat, mat, massa tusen kilo med mat. Ge mig choklad och kex, ge mig fler komplex, och ändå är det så gott. Och ändå är det så gott. 7 kilo. Man har dålig andedräkt och man vill ha sin glass, och man inte orkar gå till